Här har vi Levi. Man får inte säga hans efternamn. Kör! Och vi ska göra en Levi testar allt video idag. Kör! Och majsan är med! Kör! Men skitsamma! Kör nu! Oj! Såg ni? Han ramlade där han! 5,5! Helt klart! Gjorde det ont? Nej, nu är det Levi. Vad ska du åka nu då? En sån här small rocket. Kör då! Hej! Oh my son! Oh! Det där var ju as nice! Det där var ganska roligt, va? Och nu kommer majsar också! Precis att jag inte backar på som jag gjorde förut. Åh, jag ska testa på sig de svåraste sakerna idag! Var? Trickskidor! De är ganska svåra att åka på, men han... Länka i beskrivningen hur ont ni tror att det gör. Det kommer göra väldigt, väldigt ont. Alltså, du måste hålla dem rakt. Men det är ganska svårt. Ställ dig så här på sidan här, så här. Sen vinklar du så sen, och svisar rakt ner på backen. Det går inget bra för hans, om ni vet det. Han är inte så superbra på att åka. Nej, Majsan. Det är ganska svårt att åka på trickskidor med mängden vinning. Japp, och han är ganska nybörjare på slalom, så det är... Nej, jag är ingen nybörjare alls. Jag har fan åkt i 3 månader. Det är ingenting jämfört med mig som åkte 6,5 år. Jag kan inte jämföra med mig som åkte hela livet. Ja, men den här, vad ger du den här då? Men den är inte klar. Men du måste skinna, skitsamma. Vi har inte så jättemycket tid för jag börjar frysa om händerna. Kör då! Majsa kan filma annars. Nej, Majsa får inte filma. Det är ganska... Nej, Majsan. Majsan. Och Majsan heter hon efter namn, så... Titta, trickskidemannen! Upp ner då! Vad ger du dem där då? Vad fan, en helt jävel! Oj, lite stjärnor här och där. Så pulkan! Pulka! Och så får Majsan sitta bakom dem. Majsan får sitta... Kör då! Vänta, Levi! Jag hänger med! Nej! Oj! Sitt dig längst fram! Titta... Nej, du får sitta längst fram. Okej, nej! Jag vill sitta... Jo, ja, men du ser vi... Sitta där, Majsan! Nu ska vi åka pulka! Hans ex. Skynda dig! Här är snurrig strax. Snygg slide. Är vi klar? Ja! Ska, hej, säg hej då! Men spring! Hej då!
Hej då! Syns nästa gång!